Riktigt bra. Så ja. Lite magra vinter. Se vad du ska ha själv. Just att planera vägen. Ja, det är just att ni känner att det är skatt. Just det. Sen så gitter. Gitter skänkel. Drivning. Formar upp lång vänster skänkel. Se vad du ska ha själv. Kroppen visar väg. Ja. Det.